började ju inte jättebra. Det började ju med 2 vurper liksom på första varvet. Det gick bra. Men och sen var det liksom över de här jävla vallarna. Ja. När man hittar vart man skulle sitta på, liksom, för att få drivet över vallen och så naturligtvis jävla högersväng. Jaha. Ja, det var spännande. Och bara, ja, så trillade jag ju där och sen trillade jag lite till men sen... Det var så jävla coolt. Det är grymt infall. Sanden har jag aldrig kört. Att det är så mjukt. Det går så mjukt. Och det går ju att fara och ha sådär. Men ja, det var fan, jag älskar sånt. Jag tycker det var skitcoolt. Det var som att surfa liksom, man fick flytet så. Ja, det här var helt underbart. Skitbra! Ja, det var ju skitnice. Och du fick varva på honom lite. Ja. Jag bara... Ja. Så jävla impad att du gör det här i sanden. Ja, jag har inte riktigt fattat det själv, tror jag. Jävla starkt. Ja, det går bra. Tack. Jävla nice. Så att, det var kul som fan.